morgon och välkomna till en ny video här på kanalen. Igår, som ni kan se i tidigare video, var vi i Askersund och nu är vi på väg till Sala. Jajamän! Klockan är 7. Ja, lite morgontrötta. Lite morgontrötta, lite slitna efter igår, ska jag erkänna. Min röst känns mycket bättre, vilket känns skönt. Är du taggad? Ja, inte just nu. Jag blir när vi kommer fram och har lossat av. Ja, jag tror det också. Vi ska chilla lite nu, tagga till och första start är 10. Klockan 10. 9. 10. 10. Yes. Och ja, vi uppdaterar mer när vi kommer fram mot Sala. Och det som är så skönt är ju att det tog, vad tog det? 46 minuter hemifrån oss till Sala. Så igår kväll så kom vi hem, vi duschade, vi kunde sova i våran säng. Vi sov nu väldigt länge och ja, som sagt, klockan är 7 och vi är på väg nu till deras bana. Så det känns riktigt lyxigt. Hade vi bott kvar i Täby eller Värmdö där vi bodde tidigare så hade det här aldrig gått. Så då hade vi åkt direkt till Sala. Ja, så det känns lite lyxigt. Yes. Samma bil som igår. Ja, samma bil som igår. Vi fick ju med oss den hem. Inte ett enda bud. Bara på den. Våra egna bud. Ja, vi la två skyddsbud. För vi trodde faktiskt att det skulle komma något bud, men nej. Ingenting. Dagens målsättning? Komma sist. Bättre än igår. Nej, jag vet inte. Jag har aldrig någon målsättning. Har du? Ja. Kör av nu. Ja, det tycker jag. Ja. Nej, jag vet inte. Alltså, det är inte så många anmälda. Så jag vet liksom inte riktigt. Vi får se hur det blir. Se hur dagen blir helt enkelt. Ja, men vi hörs när vi kommer till Sala. Banan. Det går. Vad kom vi fram till då? Spår 1 är bäst. Överlägset bäst tror jag. Det är både närmast och inne. Ja, där är 1 och där borta är 6. Och kommer du på spår 1 så hamnar du direkt på innen där. Ja. Ja. Ja, det är nästan direkt hitvinst. Ja, så vi kommer på 6 hela dagen. Ja. Känns det bra? Det tycker jag. Mm. Klassisk folkracebana. Mm. Mest lera och lite grus. Typ. Ja. Mm. Spännande. Så där, nu har jag bytt om. Andreas ska byta om. Och det är seniorer, juniorer och sen dam. I den turordningen. Så det känns ändå lite skönt att Andreas får köra banan innan mig. För jag har aldrig... Jag har kört här på typ en träning. Men jag har aldrig tävlat på den här banan, tror jag. Gud, nu vart jag osäker. Tänk om jag har gjort det. Jag blandade ihop alla banor. Vi får fråga Andreas. Hur känns det? Det känns bra. Ja. Så vi pratar om spåren där. Spår 6 i första. Ja, exakt. Jajamän. Men jag fick spår 2. Ja, det är bra. Ja. Yes, bilen redo. Tror det. Ja. Så det är samma bil som igår som vi sa. Och ja, du får gå ut och vinna det här nu. Det här fixar du. Yes. Och jag hade inte kört på den här banan förut. Nej. Va? Nej. Jag tränade där första gången du provade att köra folkrace. Ja, exakt. Och det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan. Det var blött och ledigt och giggigt. Och vi tappade binicken. Just det, och letade efter en typ en timme i gräset. Hittade den och kom hem lyckliga och glada. Yes. Ja. Lycka till. Tack, tack. Daniel Hagman som Transona Sjö som behandlar ledningen före Andreas Ranlöf. Vi har tvåan, det är Dottan Bussellan på tredje platsen just nu. Sen har vi Lilla Open där bak, det är Andreas Turner. Det är fortfarande nummer 12, Daniel Hagman. Och vi har fyrstäven Andreas Ranlöf. Ja, så är det.
utslagsgivande om man planerar allting rätt. Det är Daniel Hagman som kommer att ta hand om gruppen för Andreas Holmlund. Det är nummer två. Så är det den första racen, vad hände? Fel skor. Oj, jag fick en springtur också. Det var trångt där borta. Nu står de tre bilar på ett och samma ställe. Melina först i väg. Och så kommer då Skeptun och Sandra Erberg ut på andra platsen. Och så har vi Melin på tredje. Och vi har Sara Söderberg från Västerås på fjärde. Vi ser att det blir Tora Eva-Lina Zetterström som tar hand om hitsegaren. Före Sandra Erberg från Skeptun på andra platsen. Vi har Andreas Rönnlöf på tredje platsen i alla fall. Vi har Nyström i ledningen för Daniel Hagman och Andreas Rönnlöf. Det är bara med lite slagigt här framför oss. Men vi har 25-man. Kommer att leda det. Sista början innan mål. Robert Nyström, vi har Daniel Hagman, vi har Andreas Rönnlöf, vi har Isak Westerlund, vi har 20 minuter. Vi började ner i sopan. Thank you.
Och så går åkaren i alla fall. Jag är Husing och Lövningen. Kom med Husing. Så, det var den dagen. Yes. Jag är nöjd, är du nöjd? Ja. Ja, det blir mycket köra bil. Ja, verkligen. Hur många hit och finaler så har bilarna gått? Idag och igår? Ja. Oj, 17 va? Mm. Det är ganska mycket. Det är en del. Mm. Men jag kom till A-final och kom, vad kom jag på för plats? Trea. Och Andreas kom till B och sen vann han den och kom till A. Ja. Och där kom du tvåa. Tvåa, men det gick en etta. För han som vann vinner ju alltid. Så det... Ja, så han gills inte. Okej. Vi andra som tävlar i vår klass. Ja, men då kom du etta. Yes. Ja, exakt. Ja, men grymt. Nu får vi se om det blir några bud på bilen eller om det är att åka hem och köra lite spa på den. Lite omvårdnad. Det kan han behöva. Mm. Yes. Yes. Men vi ska packa ihop lite här så får vi se. Får vi höras vid anbuden och prisutdelningen. Krisutdelningen? Ja. Andreas! Nej, han fick inte. Vad är det här för något? Fråga Johan om man kan byta. Segrar idag, det tror jag. Jävla fick vi det. Ja, det är många kallar på kungen och jag är helt benägen och håller med alla som kallar för det. Det är Tobbe Svärd. Han har bilen inte allt att ställa upp det. Det är beundransvärt faktiskt. Det är imponerande. Ge mig inte storm av och gå från nu. Ja, nu var det färdigt då. Vad var det? Vad var det med mig?
Vad fick du? Jag fick en kopp på hennes lista. Nej. Jag fick en kopp istället. Så där. Nu ska vi plocka upp den här bilen, tänkte jag säga. Det var inget anbud, så vi ska ta med bilen hem. Och sen vill Andreas även köpa den här bilen. Men det verkar vara något problem. För det är en person som har lagt bud på den, men inte hämtat upp den vid anbuden och det. Så vi kanske får med oss de här bilarna hem. Vi får se. Annars blir det bara den här. Okej, så där. Nu sitter vi i husbilen på väg hem mot Bålsta igen. Och hur många bilar fick vi med oss hem nu? Två bilar, som ni såg i klippet innan. Och vi som inte skulle ha fler bilar. Ja, ja. Ja. Vi köpte den här bilen som vi stod bredvid hela dagen idag. Så vi la liksom inget bud på den, utan vi köpte den privat, kan man väl säga. Ja. Yes. Så Andrea ska hem nu, släppa mig i Bålsta och den här bilen. Jag ska åka iväg på kelleringträning och Andrea ska sätta sig i husbilen och åka upp till Sala igen, hämta den andra bilen och sen hem. Korrekt. Känns det bra? Jag tror att de är vanliga bilen. Ja, smart. Såklart. Och det är så synd att vi inte hade en drönare eller någonting. Om vi kommer upp i 1000 prenumeranter, då köper vi en drönare. Jo, det gör vi. Sandra köper en drönare. Ja, jag köper en drönare då, för det hade varit så kul att kunna filma hit den uppifrån. Ja, men idag såg man typ ingenting. Nej. Det var jättetråkigt. Alltså det var verkligen platt. Alltså inte ens jag som stod och kollade på Andreas hit såg typ vad som hände. Alltså det var jättetråkigt. Men ja, kul att köra och det var en bra dag, en bra helg. Verkligen. Bilen ska på spa. Bilen ska på spa. Alltså jag älskar den här bilen, den är jätteskön att köra. Så ja, men ja, det var den här videon och glöm inte att prenumerera och likea för att inte missa några videos här på kanalen. Och kommentera om Andreas ska vlogga lite folkristävlingar själv. Ja, hade det varit en tävling till imorgon, då hade jag stått över. Så säger han nu. Han sa så här igår också när vi kom hem från Askersund. Han bara, vi kanske borde avanmäla oss. Man bara, nej. Alltså han blir så taggad igen några timmar senare. Lite max, lite sömn. Han var liksom på det igen. Ja, men ska vi säga då? Ja, hej.